Hej och välkomna till min första video. Idag tänkte jag göra en video med saker jag stör mig på. Och ja. Jag hoppas ni kommer gilla videon, så kör vi. I alla fall den första saken jag tänkte ta upp, det är att folk liksom vill att man ska lämna sin egen klubb eller den man är med i för att gå med i deras. Och någonting som hörs typ med samma sak, det är typ i typ global och sånt där skriver de typ bara gå med i min klubb så får du bli klubbledare. Så går man med, du blir en klubbledare. Och sen så typ han bara 10 minuter senare bara nej, du får inte vara klubbledare med, hej då. Nu är du medlem till exempel. Ja, det tycker jag är lite onödigt. Men sen så det är en del sak som jag står mig på mest så, eller Star Stable, det är att folk liksom vill ha ens inlogg, alltså typ e-mail och lösenord. Det tycker jag är onödigt, för det är inte de att göra, och jag behöver ingen levlare eller något. Om det är någon som gör det så är det Emily. Det är en person. Ja, men i alla fall sen så ljuger. Och sen så en till sak jag stämmer på, det är att folk ljuger och sånt här av sin ålder. Och sen alltså de kanske egentligen är 9. Alltså man märker hur gamla de är. Alltså egentligen kan de vara typ 9, men den säger att de är 13-14 år. För alltså till exempel förut så hållde jag på att liksom skypa och med en tjej som hette typ Emilia eller någonting på Star Stable. Ja, men i alla fall. Och hon hade en person på sin kontaktlista som jag också brukar prata med, och hon liksom var typ 9 år eller någonting. Det hördes som hennes röst, men vissa kan ju låta liksom som att de är 9 fast de är liksom gamla. Ja, och då liksom hon stavade jättefel. Alltså, och skrev inte med stor bokstav, skrev inte med frågetecken eller utropstecken eller någonting. Och då blir man lite fundersam. Men ja, jag vet inte. Hon kanske till och med var 14 eller 13. Det kan inte jag veta. Och sen så någonting, alltså det här stöter jag på så jävla ofta. Folk bara, alltså hej, mina chokladbitar, det är Tova spelar. Man bara, om det var till verksamhet så tror inte hon skulle hålla på att skriva det. Eller till exempel, det kan vara vem som helst. Alltså, för dem så är det inte speciellt på för liksom vem de är. Och liksom jag tänker inte på att jag skulle nog inte tänka på det, i alla fall att man ska hålla på att skriva det typ globalt sånt här bara. Alltså, hej, alltså så. Men ja. Och sen så någonting som har hänt mig någon gång bara, det är att liksom folk ljuger om att de typ jobbar på Star Stable, som att de inte ger mig liksom mitt inlogg så ska jag liksom prompt liksom bli avstängd. Men man är ganska säker på att det inte är något jobba på Star Stable, för alltså varför ska de ha mitt inlogg? Om det liksom är de på Star Stable, de kan ju liksom, jag vet inte, men de borde ju antagligen liksom bara kunna titta på vad det är för något eller någonting.
Eller? Jag har ingen aning. Ja, men i alla fall. Sen så... den sista saken jag har. Idag i alla fall. Det är att... de typ såhär... Om till exempel såhär Kim. Eller Flix Kim eller Rita Underhand. Är alltså inte online. Liksom håller de på att skriva bara Kim är på Stina Skål till exempel. Och sen så alltid då så brukar jag och min kompis så sitter så här och skriva in i vän deras namn. Och då står spelaren loggar ut. Men de är inte online. Det stör jag mig så jävla mycket på. Det är väldigt drygt. Och någonting jag mer kommer att tänka på, det är typ såhär folk går BRB. Sen så håller de fortfarande på att springa runt och så här, bara för att typ slippa events. Det är en av de värsta sakerna jag vet. Om i alla fall, jag hoppas ni gillade videon och ja. Hoppas bara ni gillar videon och hoppas ni prenumerera. Så syns vi i nästa video helt enkelt. Så hejdå!